tid skulle du vinna ikväll eller var det några gå på annars? Alltså, jag hade att annan look norr är mega fight. Alltså, jag hade det ordentligt fight. Och jag tycker att därför är mega att det är så framkört. Det är helt säkert. Katrina Pedersen är en mega säkert. Det är en lyriska Bender Spawner har blivit valt där. Slash 2 i haltar ordentliga fighter, alltså mega fighter. Men det har ju själv just några det sista året så jag blev sen där kläckar ut och thrower as cool så jag vet inte det. Kan du fortälja vad du har gjort i Ja, vi har brukt mig personal av tydligen på att ta flön upp och ta lägg för långt och jag räknar vid att det är unga pengar. Men vi klarar så samla pengar samman utan att ta lån och så rätt och vi har rätt att promovera på internet någon och vi camping och tullukt och alltså jag hade vi då mäktat det öliga väl och vi stannar där och allt det är nice. Det är rätt att vi är kostar för man tänker att göra det. Jag vet inte. Jag vet. Alltså det börjar vi att vi börjar söka stor. Men nej, där finns vi det snägt väl. Alltså vi finns kanske touch på sig. Händelvis hade hej Sangajakon Sigmund på en uppspärring. Som är något så vi landar i henne. Och så har vi ett fast konserter och sådana pengar på kammaten. Och är pengarna kommer att in av Ársins? Inte här, men jag syns det aldrig går efter. Och faktiskt, för det ska vara lite så samlar vi flaskor för att båda första 1000 kronor. Nej, det var 20 kronor. Samlar vi till flaskor på kvarter för att båda första på plats. Det var inte lite. Vad är så Twitch och känner? Vi färrar ut om åkara äckna landa mörst, råknar vi. Och så gör man det? Nu är vi någon så helt här och vi inte har något skål kontakt med det. Så vi färrar ut nästa ta kontakt med röljan ägg och färrar att alltså jag vet, är det några spelstöd nere som har kontakt med dem? Alltid att första spurs om höjra oss här. Så jag tycker att törspunkterna startar för att göra en luftla för nere. Inte för länge att vi har färgat hem i orkestern. Färgat hem i orkestern har bött. Så vi må vara sådär omvuxna om det. Men det har varit här och skriva materialet till nästa gång. Alltså nu har ju inte varit Ársins som inte var för fest. Har du provat att man vill söka om man ska spela och ja, jag råkar att man blir tidigt med jag syns det mer seriöst som artist ja. Det är ju alltså man ska ju huxa om hvis man ansöker till festivaler så att där få 1 miljon av ansökningar för ödlon som då ordlar väl så som inte då så rörliga väl och där så man över en sån här det ger det showen det som låter det